Då kommer jag säkert vara jättenervös, men samtidigt fantastiskt att få uppleva det. Jag har väntat och väntat och väntat. Äntligen kan jag bli präst. Jag kan inte föreställa mig riktigt hur det kommer kännas. Jag bara tänker att jag kommer nog gråta väldigt mycket, för att det här har varit min längtan så länge. Jag ville bli diakon för att jag vill jobba med människor. Få möta människor i alla livets skiften, det var mycket därför jag ville bli diakon. Och få liksom leva kyrkans liv och kyrkans, följa hela kyrkoåret, det ser jag fram emot. Att finnas där människor finns. Att vara en plats dit människor kan komma och möta människor där de är. Att gå ut till människor och möta dem där de är. Min kallelse är väldigt, väldigt centrerad i nattvarden, i eukaristi. Väldigt, väldigt. Så för mig att fira nattvarden första gången och sen många gånger till. Men att fira nattvarden, att ha bröd och vin och konsagrera, det kommer att bli fantastiskt. Jag hade en väldigt nära kontakt med min farmor, pappas mamma. Vi var goda vänner också. Och det var hon som lärde mig allt jag kunde på den tiden om Gud. Och där var det min kallelse. Jag kommer ihåg första gången när jag såg en präst som firade mässa. Och jag var tillsammans med henne i en kyrka. Och det var fantastiskt. I den stunden kände jag att jag vill bli som honom, den som firar mässa där. Kyrkans viktigaste uppgift, jag tycker det är att nå ut till människor. Och till alla människor. Och att alla människor måste hitta en form att fira gudstjänst. Där man kan fira gudstjänst utifrån sina egna förutsättningar. Oavsett om jag är alkoholiserad, om jag är ett litet barn eller om jag är förståndshandikappad. Eller om jag är en fin dam, så ska alla ha möjlighet att fira gudstjänst och kunna möta Gud. Jag kände att det var viktigt att nå ut med budskapet om kärlek. Och jag har alltid känt mig väldigt buren av Gud. Även om det har varit svåra situationer i livet när jag känt mig längre ifrån Gud, så var det ändå det att jag känt mig buren av Gud som fick mig känna att jag var tvungen. Jag hade inget val. Det var jobbigt innan jag sa ja till kallelsen, men jag var tvungen att säga ja. Och det tog många, många år innan jag till slut sa ja, men när jag väl sa ja så kändes det bra. Jag känner att jag vill vara en del i det här stora sammanhanget i kyrkans del i att ha ett diakonalt socialt arbete. Möta människor i utsatthet och i livets olika situationer. Fokus är människan. Jag kan tycka om att jobba både med yngre familjer och med äldre. Och även med det arbete som hela människan bedriver. Där man får möta de allra mest utsatta. Du hade blivit en bra präst, har man fått höra ibland och så. Men jag tror det är viktigt att det är något som får landa i en själv. Som alla relationer så kan det gå upp och ner. Men det har alltid funnits en längtan efter att lära känna Gud och förtjäna Gud och medmänniskor. Sen är det på något sätt mitt evangelisthjärta att människor ska få höra hur djupt älskade de är av Gud. Och att vad Jesus Kristus har gjort betyder någonting för varje människa. Att nå ut med det budskapet till människor.